Nordvästra England är det som gäller idag och rivalmatchen nummer ett i engelsk fotboll, åtminstone historiskt sett. För både Liverpool och Manchester United är ju en bit ifrån både sitt och alla de andra bästa för tillfället. Men det är en match av dignitet. Titta gärna på vårt fredagsmagasin från i höstas inför den här duellen. Det handlar om resan längs rivalernas kanal om just det här ämnet, rivaliteten mellan de två grannstäderna och de här två klubbarna. Nu möts de igen och det är en drabbning den här eftermiddagen. Här är senaste nytt inför det. Det ska vara Englands hetaste möte, men den här gången är det sexan och nian som möts. I försöken att få kontakt med topp fyra har Liverpool fortfarande 9 man på skadelistan. Av dem räknas Lovren som närmast en comeback, möjligen inom några dagar. Frågetecken finns för försvararen Sakho, kanske spel. Liverpool har bara tagit 7 av de 21 senaste möjliga poängen. United bara vunnit 1 av de 8 senaste ligamatcherna. Två som står på gränsen där mellan skadelista och matchtrupp, Schweinsteiger och Jones. Vill du veta mer om bakgrunden till den här rivaliteten? Leta upp specialprogrammet om resan längs rivalernas kanal som också kom högt upp i årskrönikans topp 15 2015. Ni är välkomna till den här kanalen. Alltså den här kanalen, för det är den det handlar om. Manchester Ship Canal. And you live next door to Anfield. Well, 200 yards down the road. 200 yards down the road, yeah. And if I say Manchester, what do you say? Shit. Are you allowed to say that? Say what you think. Shit. Det är ingen rivalitet här i alla fall. Precis mitt emellan Liverpool och Manchester. Det är två kompisar här. Jag vet inte om de håller på något utav lagen. Men sköna typer. Och hästmannen själv, han heter Peter och bor precis mitt emellan. So, do you take side? No, I don't take sides. Right from the word go, I had 2 brothers. One supported Manchester United, the other one supported Manchester City. Uh-huh. If I went one way or the other, I'm putting one against the other. So I tend to stay in the middle and be an arbitrator if there's any arguments. So that old rivalry is now up to football fans more? It is up to football fans, but of course Liverpool have not been very successful for about the last 30 years. So to a degree, I don't think they used to be the number one rivals, Liverpool and Manchester United. But now I don't think they are, because Liverpool are not as strong as they used to be historically. Okay, the mail is late. The mail is running late today, yes. There's not a lot of difference. They're all working class people, you know. But I don't know. No. You can't put your finger on it, you know. Quite the same in Northwest. Well, we're Northwest, but we don't get on with each other, and that's it, you know. Okay. Yeah. Except for 90 minutes. 90 minutes, we still don't get on with each other. We don't like them, and they don't like us. Man United, vilken match vi har framför oss. Dessutom kom ju båda lagen från otroliga 3-3 i den senaste matchen. Det var ju matcher här i mitten på veckan. United har dock en dags längre vila, det ska man ha med sig. Läget i Liverpool är väl oförändrat, varken Lovren eller Skrtel kan spela, men positivt i alla fall att Sakho var tillbaka senast. Tittar vi på oddsen här har marknaden gjort Liverpool favoriter till 2,25. Det tycker jag känns korrekt med tanke på att det är hemmaplan. Och det är två lag som verkligen är svåra att bedöma för dagen. Så att, jag har inga speltips här, men räkna med att jag kommer att se matchen. Och jag hoppas att även ni kan göra det här. Det kommer bli en riktigt intressant match. Det finns väl fortfarande den typen av agenter som inte tänker på spelarnas bästa först hela tiden, absolut. Det är väldigt svårt att ta sig till Premier League. Konkurrensen är mördande och det finns så otroligt mycket pengar i Premier League som gör att de verkligen kan välja och vraka bland de absolut bästa spelarna som finns. De kommer dra ifrån ännu mer när det gäller att ha högst snittlöner i världen. Mm. Är det bra? Jag är inte säker på att det är så bra, men jag tror inte att det är svårt att stoppa. Personligen så skulle jag aldrig sitta på bänken i ett lag.
bara för att jag ska vinna titlar, utan man vill spela.